tillbaka till kanalen, till serien. Varför gör du alltid så? Jag vet inte, för det är stött. Och jag bara, ser ni vad fina vi är där? Vi har varsitt förkläde på oss. Ja. Vi sitter i köket igen som vanligt. Och idag ska vi göra någonting som vi... Det stressar mig otroligt mycket. Amen. Jag får lite smått panik inför den här videon. Men det kommer att bli bra, jag kommer vinna. Ja, men det är som vanligt. Ja, men alltså jag tänker bara så här, för er som inte vet så kan man ju gå in och rösta på vem som har vunnit i de två senaste videosarna. För er som har missat så är det jag som leder. Du är som en sån jävel. Ja. Hur som helst, i den här dagen, den här serien, den här vackra underbara dagen, söndagen. Så ska vi använda såna här tens. Vi ska ha på oss de här tens. Plattorna och så ska vi sätta på tensmaskinen. Och tyvärr har vi bara en, så vi får liksom dela dem. Så vi ska sätta en på varje arm. Nej. Och vi ska inte bara ha dem på oss och bara sitta här, utan vi ska baka kladdkaka med grädde och hela tjurfördrittan. Och jag är jättedålig på att baka överlag, så vi får väl se egentligen hur det här går. Vi har faktiskt en fusklapp här framför oss. Precis. Där alla ingredienser står. Men ja, vilken ordning och så här, det vet vi inte, utan nej, vi har bara skrivit ingredienserna. Så vi får bara hoppas att det blir väldigt, väldigt, väldigt dåligt för Hanna helt enkelt. Testa en gång. Jag vågar inte! Du är beredd? Nej, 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 jag vågar inte! Aj, aj, aj. Men du känner av. Det känner du väl själv? Men jag höjer bara, det höjde bara din. Nu känner jag i den, men inte i den. Nej. Jo, nu. Nu känner jag. Men det här kan vi inte ha, vi måste ha någon annan ting. Nej, den bara pausar. Start. Vi pausar här lite och så ska vi försöka få igång den här och kolla med grannen som äger den här. Och så byter vi även batteri samtidigt. Så vi kommer alldeles strax. Okej, okay, vi har nu bjudit in grannen Linda som äger dem här. Och hon ska styra dem under tiden. Vad mäckligt. Under tiden vi, alltså kolla mina armar. Jag klarar nog det här tror jag. Men byter. Okej. Vänta. Jag svettas igen. Jag måste. Jag måste. Nej, jag ska ta så
ska nu. Vi ska slänga in de här ugnen, städa ordning. Här är resultatet. Hanna, du har inte stratt i allting. Nej, jag skiter i det. Fast gör inget, för du har en sån liten skål. Mm. Så här fint blir det när man bakar med tens. Herregud. Är du, vad fin du är, Hanna. Ja, smör. Här är Hannas stol. Så nu ska vi bara in i ugnen med de här. Jag går här. Ja. Vad är det värt det, Hanna? Faktiskt. Vad gör man inte för en video? Precis, P1. Så, då har vi då bakat färdig. Vi har dukat upp här. Här är min. Brända. Nej. Åh, nej. Nu kom det igång med en gång. Just det. Tänkte vi att vi skulle äta lite då. Ja, vi ska... Vi ska i alla fall äta. Okej, nu ska jag äta här. Ja, vi har i alla fall förberett och fixat så att vi har redan vispat grädde. Åh, Nadja! Så vi tänkte vi ska fika lite. Ja. Och medan vi ändå sitter här och bara fikar. Åh, vad ont jag gör. Jag spänner mig. Så, den blev ändå helt okej. Okay. Oj, vad mycket. Rätt alltid. Det blir svin. Jo, men Hanna, vi har ju faktiskt... du vill inte ha grädde, va? Nej, jag vill inte ha grädde. Vi har... ja, precis. Säger du. Vi tänkte i alla fall i... Varför tar du min? Jag ska kleta av det. Vi tänkte i alla fall... Men, vi tänkte utmana Tarsan och Moa Mörres till att göra likadan video. Men eftersom Moa är vegan så får hon ju givetvis göra en vegan någonting bak. Så att hoppas ni antar utmaningen. Wow, det var det jag skulle säga. Nu höjer hon ännu mer. Det går inte det här. Bra. Jag tänker äta lite här nu då. Jag vill försöka dricka en gång. Okej. Okej. Kanaler snart. Eller någon av er. Antingen att ni gör det tillsammans. Fy fan, eller på varsin kanal. Var det inte god? Jag vill smaka. Jag vill smaka på din. Kolla.
vatten och lite grädde på. Jag dör! Det här var mycket godare. Ni kan det, ni vet den. Glöm inte likea vem som vann på våra namn här nere i kommentarsfältet. Puss och kram! Och förresten, glöm inte följa Hanna på hennes kanal. Hon ska försöka länka rätt den här gången. Här, ja just det. Länk i beskrivningen. Ah! Puss. Hejdå! Hejdå!